Katalysatorer är ju jätteviktiga och det är vi inte alltid medvetna om. Men i alla produkter vi har runt omkring oss så har man steg där man behöver en katalysator. Vi behöver det för att framställa medicin, för att framställa vitaminer. I våra bilar för att framställa plast som vi har till våra grönsaker, till elektronik som den här telefonen. Men det finns jättestort utrymme att förbättra katalysatorerna. Om vi mer kan förstå ner på atomnivå hur de fungerar så kan vi mer konkret designa katalysatorerna. Och då kan vi spara in både energi och material som vi idag vet vi inte har oändligt av. En katalysator är ett ämne som behövs för att sätta igång eller snabba på en kemisk reaktion, men utan att själv förbrukas. I bilar används katalysatorer för att rena avgaserna, men de är också mycket viktiga i industrin. Mer än 80% av alla kemiska produkter tillverkas med hjälp av katalysatorer. Själva katalysmaterialet består ofta av små metallpartiklar som fästs på en yta. Hur effektiv katalysatorn är beror på partiklarnas storlek och sammansättning. Maria Messing och hennes grupp på Lunds universitet använder nanoteknik för att skapa mer effektiva och miljövänliga katalysatorer. För att tillverka nanopartiklarna använder de en metod som kallas gnisturladdningsgenerering. Här har vi själva hjärtat i systemet och där har vi två stycken elektroder som sitter så här av det material vi vill göra nanopartiklar. Och sen skapar man en gnista mellan de här två elektroderna som förångar material och sen bildas nanopartiklarna, ungefär samma process som sker i atmosfären. En fördel är att forskarna kan styra storleken och sammansättningen av partiklarna väldigt exakt. Men det går också att tvinga ihop material som normalt sett inte vill vara tillsammans. Det som är det bästa med den här metoden det är att det ger nya möjligheter att blanda material. Så att man inte bara har ett material utan man har många, säg fyra material i en och samma partikel. Och förhoppningsvis kan vi få helt nya egenskaper då, som gör att vi får bättre katalysatorer. När forskarna tillverkat nanopartiklarna behöver de också förstå ner på atomnivå hur de nya materialen ser ut och hur de fungerar. Nu har vi gått in till renrummet till våra två svepelektronmikroskop. Och svepelektronmikroskop behöver man få titta på nanostrukturer och då fungerar det inte med vanliga mikroskop. De små prickarna är nanopartiklar som används för katalys. Och i mikroskopet kan forskarna se hur de påverkats. Vi vill ju inte bara använda de här katalysatorerna en gång, utan det är viktigt att vi kan återanvända dem om och om igen. Så den här katalysatorn har använts i reaktion en gång och då vill vi kolla sen hur ser de ut efteråt? Sitter partiklarna kvar? Har de förändrats? Ändrat storlek? Och i det här fallet ser det ut som att stabiliteten är bra. För att kunna studera nanopartiklarna ännu mer i detalj använder forskarna ett annat avancerat instrument. Ett så kallat transmissionselektronmikroskop. Här ser vi en av partiklarna vi har och de här prickarna vi ser, det är atomrader. Så vi kan se hur atomerna sitter i den här partikeln och det spelar roll för partikelns egenskaper. Men vad vi också vill göra med det här mikroskopet är att följa en reaktion live för att se faktiskt vad som händer när reaktionen sker. Vad händer med partikeln? Vad händer med atomerna? Hur flyttar de på sig? Hur omformar de sig? Maria Messing hoppas att hennes forskning på sikt ska leda till nya, mer effektiva och miljövänliga processer. Vi har ju levt i en värld där vi tror att vi kan använda vilka material som helst och vi har hur mycket energi som helst. Men har väl börjat inse att det kan vi inte längre. Så vi måste hitta nya typer av material. Och det är det vi vill bidra med, att hitta nya lösningar för nya typer av material.
Och där är katalys ett användningsområde. Vi tittar även på magnetiska material där man nu också arbetar mycket med att hitta nya material. Fördelarna med att jobba på nanoskala är att det går att skapa effekter hos materialen som inte är möjliga annars. Vad jag tycker det bästa att arbeta med nanoteknik är ju att det fortfarande är ganska nytt, att det finns så mycket outforskat. Materialvetenskap har ju varit ett fält som har funnits otroligt länge. Men att arbeta på det sättet vi gör med fysiska metoder att skapa nya material och möjligheterna som finns idag att undersöka de här materialen tycker jag är otroligt fascinerande och väldigt roligt.